gärna på Gatjing här. Nu har Sony Ericsson kommit med sin senaste Cybershot-mobil, nämligen C905, och den ser ut så här. Den har en 8,1 megapixel-kamera med Xenonblick samt autofokus. Den har även touchknappar på sidorna, vilket gör det enkelt för dig att navigera när du befinner dig i kameraläget. Displayen är en 2,4-tums display, vilket gör det enkelt för dig att titta på bilder. Den har även ansiktsigenkänning, vilket enligt Sony Ericsson själva ska vara det bästa för den perfekta bilden. Den är utrustad med geotagging, vilket innebär att du själv kan med hjälp av GPSen se exakt var bilden är tagen. Du kan även hemma för familjen visa upp bilderna du har tagit på telefonen via antingen tv-kabel eller om du har trådlös VLAN. Linsskyddet är skjutbart. Och mobilen är utrustad med GPS samt FM-radio. Den kommer i färgen svart som jag håller här, samt pärlemovit. Detta är den ultimata kameramobilen för dig som älskar att ta kort.